Ska Gustav äta smält chokladbanan? Visa bananen. Jävligt dålig humor, Kalle. Mm, jag vet. Nej, vad lökig. Kolla vad bränner var på den sidan. Varför lägger du tillbaka den? Det hände om att den inte var smält, så ligga lite till. Min klar. Vi ser. Kalle gör som att öppna dokumentär. Öppna julklappar. Kalle ska spela in en dokumentär. Åh, mysigt. Min ser lite mer professionell ut än din. Nej, nu ska jag äta.